Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Det är så att jag har skaffat lite ny merch. Tre nya designer som jag är så jäkla nöjd med. Så jag tänkte jag skulle dra en visning av båda alla de tre designerna. Plus hur den här hemsidan funkar. För jag vet att det är många som har haft lite problem och inte förstår riktigt hur det funkar. Så när ni klickar på länken till min merch kommer stå i beskrivningen som i alla videos. Så kommer ni in på denna sidan. Så här ser det ut. Nu scrollar man ner lite. Här har ni de tre nya förresten. Ni har en med en färgexplosion bakom. Ni har en med en vanlig explosion bakom. Och en med rök bakom. Jag är skitnöjd med dem. Lämna gärna en kommentar om vad ni tycker om dem. För jag är galet nöjd. Då funkar det så här att många tror att man bara får de här som syns på första sidan. Det ni ska göra på första sidan är att bara kolla på ett motiv som ni tycker är snyggt och hur det ser ut. Så säg att jag är intresserad av denna för jag tycker den är jäkligt snygg. Nu är ju jag man, jag vill inte ha ett kvinnolinne. Så att jag klickar på den. Sen scrollar jag ner. Då har jag herrar, jag har damer, barn, accessoarer, mobilskal och home living. Så att jag kanske vill ha en t-shirt men jag vill ha till herrar. Då klickar jag på den istället. Och sen så väljer jag vilken färg jag vill ha. Som man tycker passar bra och så vidare. Och till denna kanske, ja, en grå t-shirt helt enkelt. Så då köper jag den. Lägger man till i kundvagnen. Punkt, slut. Så enkelt är det. Så ni, på första sidan helt enkelt, det är där ni ska kolla efter motivet. Ni ska inte kolla vad det är för plagg. Eller om det är ett mobilskal eller en keps. Utan kolla vad det är på bara. Och så klickar man in på den. Det som ni ska få se nu i denna videon, det är ett gammalt game från Floor is Lava. Lava. Och det är ett gammalt game, det är på grund av att jag har inte kunnat ladda ner det. Men jag tycker ändå det kan vara kul att titta på. Så lämna gärna tumme upp. Glöm inte prenumerera om ni är nya. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej! Oh, jäklar! Shit! Jag bajsade i byxorna. Ni kanske såg det också. Nu är jag på att köra så istället kanske. Tanken är att vi ska bygga Skybase och försöka överleva detta. Hej Filkan. Fyller 12 idag. Fille, grattis på födelsedagen. Sjukt roligt att höra, mannen. Det var visst en kvar här. Jag ska långt med. Oj. Det här är lite halvfarligt för någon kommer ju se mig. Där är ju en till exempel. Åh, vad nära. Där är en. Ja, det finns lite folk i närheten. Ja, jag har redeploy i alla fall. Hej David Börjesson. Åh, skämtade du vad nära det var. Så gör jag så då. Okej. Jag omgör det. Så står jag på den jävla nöt.
är inte lätt när man gör fel. Det jobbigaste är att det kommer fortsätta så här hela tiden. Det ska vara så jäkla långt liksom. När jag kommer upp till toppen, då kommer någon skjuta ner mig. Tjena Rasmus, hej RML. Som tänker som jag. Det är lite jobbigt där borta. Och där nere. Jag har åtmälkat. Tjena Solo, hur mår du? 90s like a god, det är inte riktigt. I do my best. En pass kvar, det är helt sjukt. 19 nu, i denna lilla ringen alltså. Jag fattar inte det. Det är så jäkla brutalt. Hej Viktor Norby, hur mår du? Matsen ser okej ut. Kolla han där nere liksom. Han sitter där i sin one by one. Full panik. Och det här med. Hur mår du, jag ger bror? Fattar ni, han har panik där nere, eller? Tjena, mellegranen! Jag ska långt igen. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Springer jag inte snabbare? Jo, det gör jag. Uff. Jag har ju Rift to go också, så skulle det kaosa totalt så. Tjena Jamie. Hej Tomte Gandhi.
Ingen notis. Nej, du var inte ensam. Ah! Nu är det någon som skjuter. Detta är så panikartat, alltså jag sitter med svårt att andas liksom. Han kan ju då. Nej, det var väl inte missen då, eller? Kan då. Det är bara jag och han där borta kvar. Han är ju så jävla duktig på att bygga. Åh, vad långt han är. Oh. Jag tycker inte om detta gammal! Och tjejer! Jag var i stormen då. Det var. Ja då! Floris lava! 6 kills ändå! Shit a fake ass clan! What up? Glöm inte tumme upp, glöm inte prenumerera om ni är nya. Let's go. Det gick ju inte så bra med Skybase. Men det gick ju.